Jag klarar mig bra. Jag ser väldigt bra i mörker. Vem har ställt den här? Pappa, gick det bra? Ja, det är bara lite mörkt här nere. Nu minns jag. Jag tror att ficklampan är i köket. Aha! Mamma Gris har hittat ficklampan. Får jag hålla ficklampan, mamma? Okej. Georg, titta på mig! Greta gör lustiga grimaser. Var inte rädd, Georg. Det är bara Greta. Bäst vi berättar för pappa att vi hittat ficklampan. Pappa är kvar nere i källaren och letar efter ficklampan. Jag är säker på att den är här någonstans. Pappa, vi har hittat ficklampan! Som tur var låg den i köket hela tiden. Vilken himla tur! Nu måste vi bara vänta tills elektriciteten kommer tillbaka. Hur lång tid tar det? Exakt? Jag skulle tro exakt en lång tid. Men Georg och jag vill ju dansa lite mer. Jag vet vad vi kan göra. Vi kan titta TV så länge. Den sätts inte på. TV behöver elektricitet också. Gör den? Ja. Vad ska vi göra nu då? Förr i tiden, när det inte fanns någon TV, var barnen tvungna att hitta på egna lekar. Jag vet! Jag behöver en gammal papperskartong! Vad ska Greta göra? Mamma, kan du klippa ett hål i den här kartongen, tack? Varför det? Du ska få se! Georg, var är mössan? Achso! Nu har Georg blivit förkyld. Achso! Stackars lilla Georg. Det där låter inte bra. Ingen fara. Jag ska ringa till doktor Brunbjörn. Ja, det är doktor Brunbjörn. Jag förstår. Han ska ligga till sängs, så kommer jag direkt. Stort tack, doktor Brunbjörn. Hej då! Kommer Georg få åka till sjukhus nu och äta mediciner? Nej, Georg ska bara ligga till sängs. Så Georg är inte riktigt sådär på allvar sjuk. Achso! Usch, vad slämmigt! Stackars Georg. Nu ska du i säng. Georg, nu måste du stanna i sängen några dagar. Nej. Georg har inte lust att ligga till sängs. Achso! Georg, du måste stanna till sängs tills du blivit bättre. Varför? För att du ska hålla dig varm. Varför? För att doktor Brunbjörn säger det. Hejsan, var har vi patienten? Gapa stort och säg ah. Georg är lite rädd. Greta, du är ju stor och modig. Kan du visa Georg hur man låter? Ah. Såklart. Georg har fått en förkylning. Ska Georg äta mediciner? Nej, men han ska få lite varm, god mjölk vid läggdags, så somnar han bättre. Tack, doktor Brunbjörn. Ingen orsak. Farväl. Ja, jag är väldigt bra på att läsa kartor. Den här kartan var en aning komplicerad. Ska vi flyga högre? Ja, gärna! Högre, högre! Ballongen stiger högt, högt upp mot himlen. Men vart tog himlen vägen? Oroa dig inte, Greta. Vi är bara på väg genom ett moln. Wow! Nu kommer himlen tillbaks igen! Hurra! Stor ballong, sjunger sång om stor ballong. Måne, sol, swimming pool, flyger, flyg och flyger, flyg. Titta, Teddy, vi flyger jättehögt. Greta, var försiktig så att du inte tappar. Teddy, jag tappade Teddy. Ingen
ingen fara, Greta. Vi ska rädda Teddy. Håll i er nu allihop. Nu ska vi ner. Brukar ni se till så att ballongen dyker så att de kan rädda Teddy? Jag kan inte se Teddy någonstans. Där är han! Teddy har fastnat i ett träd. Jag tror jag kan rädda Teddy med det här ankaret. Försiktigt. Så ja. Bra! Pappa Gris har räddat Teddy. Teddy! Hurra! Aj då. De har inte koll på hur de flyger. Se upp! Träd rakt föröver. Håll i er! Först så fastnade Teddy i trädet. Och nu har vi fastnat i trädet. Pappa Gris, vet du vad vi är? Helt vilse, eller hur? Jo. Båten åker bakåt. Kör för bron! Oj. Det var nära. Hej då. Hej då. Ha det så skönt. Jag hoppas min båt kommer tillbaka oskadd. Sluta oroa dig. Det går bra. Greta, ring klockan. Aj, aj, kapten pappa. Jag är lite hungrig. Är jag med? Morfar har gjort en picknick nere i kabyssen. Vad är kabyssen? Kabyssen? Det är båtens lilla kök. Följ mig. Greta och Georg går ner i båten. Wow! Vilket gulligt litet kök. Var är picknicken? Jag skulle gissa att det är här. Det här är inte picknicken. Då måste det vara här. Och det där är inte picknicken. Allting är på fel ställe i det här köket. Wow, en TV. Pappa Gris hittar inte picknicken. Det är omöjligt. Om det här var mitt kök skulle picknicken vara här. Oj, bra gjort Greta. Greta hittade picknicken. Jättegott. Åh, där är ankorna. Hej fru Anka. Vill du ha lite bröd? Greta och Georg älskar att mata ankorna med bröd. Se upp, det är mycket vass här framme. Nej, ingen fara, morfars båt klarar att åka igenom den. Sitter vi fast? Nej, vi kan backa. Är vi fast nu? Ja. Oj då, morfars båt sitter fast i vassen. Greta och Lena Lam spelar kort. Pär, jag vann! Greta och Lena är bästa vänner. Pär, jag vann igen! Du fuskade! Det gjorde jag inte! Du kikade på kortet! Det gjorde jag inte! Jag vill inte spela med dig längre! Jag vill inte spela med dig längre! Oj då. Greta och Lena har blivit osams. Fru Får har kommit för att hämta Lena. Greta, säg hej då till Lena. Jag tänker inte prata med henne. Och jag tänker inte prata med henne. Åh, de reder nog ut det här. De är ju faktiskt bästa vänner. Det är inte roligt. Vi är inte bästa vänner längre. Pappa Gris lagar middag. Greta! Georg, middagen är klar. Det är spaghetti. Vad är det med dig, Greta? Greta och Lena blev lite osams idag. Oh. Men jag saknar Lena lite grann. Då ringer vi Lena nu. Hej, fru Gris. Kan Greta få prata med Lena? Hej, Lena! Hej, Greta! Vi kan vara vänner igen om du säger förlåt. Förlåt att jag sa att du fuskade. Men det var faktiskt fusk! Och jag ångrar att jag någonsin har varit din bästa vän. Oj! Det spelar ingen roll. Jag kan faktiskt hitta en ny bästis.
Det är morgon och brevbäraren herr Zebra har en specialleverans. Posten! Specialleverans till Greta Gris och gossen Georg. Vad är det? Det är ett leksaksskåp. Åh, det verkar lite platt. Ja, man får bygga det själv. Åh. Ingen fara, Greta. Det är väldigt enkelt för din mamma och pappa att bygga ihop. Hej då! Hej då! Hej då! Så vad gör vi nu? Nu ska vi bygga ihop leksaksskåpet. Ja! Det var konstigt. Det finns inga instruktioner. Kanske är den så lätt att bygga att det inte behövs några instruktioner. Mamma, får vi hjälpa till? Ja. Först behöver jag en hylla. Här är en grön hylla. Tack, Greta. Nu behöver jag 4 ben. 1, 2, 3, 4. 4 blåa ben till mamma. Underbart. Det här kommer gå jättefort. Här är en röd dörr, mamma gris. Tack, pappa gris. Så där. Klart. Bra gjort, mamma gris. Den är väldigt liten. Hur ska alla våra leksaker få plats i det här? Ja, det är lite för litet. Oj! Georg har hittat en till del. Det kanske är en reservhylla. Och vi har de här delarna också. Oj då. Skåpet blev litet för att mamma gris inte använde alla delarna. Vi måste plocka isär det och börja från början. Åh, nej. Om vi bara hade instruktionerna. Greta och Georg är väldigt uppspelta. De har aldrig varit hemma hos Karin Kanin förut. Pappa, är vi framme snart? Enligt kartan här så ska Karins hus ligga på nästa kulle. Jag förstår inte. Här borde Karin Kanins hus ligga. Vi har kört vilse. Här finns ju bara en morotsodling. Men var är Karin Kanins hus egentligen? Hejsan allihop. Karin! Har du lust att leka i mitt rum nu? I ditt rum? Men var är ert hus? Greta kan inte se Karins hus någonstans. Kullen är vårt hus. Det kallas för lya. Oh! Jag ska visa er. Vi ses sen då. Ja, det gör vi! Kom in! Vi har inga trappor. Vi har tunnlar. Wow! Familjen Kanins hus skiljer sig en aning från Gretas. Det här är vårt sovrum. Wow! Ni har våningssäng och ett fönster och leksaker. Precis som vi. Såklart. Jag gillar ert hus. Jag önskar att jag var en kanin. Jag vet. Jag kan ju lära er att vara som kaniner. Ja, gärna! Först måste ni röra på nosen och pipa. Så här. Jättebra, Greta kanin och Georg kanin. Greta trivs med att vara kanin. Och Georg trivs med att vara kanin. Kaniner gillar morötter. Supersmarrigt. Nam, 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 nam. Supersmarrigt. Fy. Georg tycker inte alls om morötter. Han vägrar att ens smaka. Nej, nej, mer till oss då. Greta och familjen är framme vid Lottas hus. Men hej! Ja, hej på er! Hejsan, Greta och Georg. Det här är Lotta, Greta och Georgs äldre kusin. Men var är vår nya kusin? Här är er nya kusin. Oh. Den nya kusinen är en liten griskulting. Åh, men så gullig man kan vara. Är det en flickkulting? Nej, det är en pojke. Åh, synd att det inte var en flicka. Håller med. Georg är nöjd med att kultingen är en pojke. Dinosaur! Jag tror kultingen är för liten för stora dinosaurier. Georg, kultingen vill faktiskt inte leka med dig. Nej, för han vill leka med mig. Greta, kultingen är alldeles för liten för att leka med bollar. Men om den inte vill leka med dinosaurier eller bollar, vad vill den då? Den äter och den sover.
och den gör så. Moster Gris, kan jag få hålla kultingen? Ja, om du är väldigt försiktig så får du hålla Alexander. Alexander? Han heter så. Lille Alexander. Vilket vuxet namn för en sån liten kulting. Den är faktiskt fin, även om den är en pojke. Vad är det för lukt? Kanske Alexanders blöja behöver bytas. Usch, vad äckligt! Greta, när du var lite så hade du också blöja. Det hade jag inte! Mamma, får jag leka med Greta och Georg i trädgården? Ja.